Nygatan, här ska det ligga någonstans. Ulla Nordin. Man ska inte prata om en dams ålder kanske, men hon är 86 år och bokdebutant. Här är ju något. Ja, Ulla. Det går inte att ta fel på den här flaggan. Gallerist är hon också, författare. Men hej! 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 Välkommen till min ateljé! Så hemskt mycket! Så roligt! Är det här du är på dagarna? Ja, jag är här. Men jag är ju på hemmet med. Ja. Jag är ju på hemmet. Men jag har lyckats få den här lokalen. Vad roligt. Vem är det som kommer in till dig och tittar på tavlor? Ja, det är många sorter. Det är sådana som har hört talas, som har läst om mig i tidningen, som har tyckt det varit roligt att komma och som aldrig har sett någonting av vad jag har gjort. Och det är därför jag egentligen har öppnat det här. Det är för att jag vill visa att jag inte bara kan en sak, utan jag kan många saker. Både skriva och måla och sy och brodera. Ja, och prata. Och prata. Och en massa annat. Tycker jag mycket om. Ja, ja. Bra. Ja. Då har jag kommit helt rätt. Ja. Ja, vad kul. Ja. Du, Ulla, du är ju Nässjö på något sätt. Ja, de brukar säga, för jag har varit mycket ute och hållit föredrag och sådär. Prata lite små, lite Nässjö-dialekt, säger du. Gör du inte det då? Jo, men ibland så ska man ju göra att se till och säga så. Ja, det är så. Nej, det är klart att jag pratar småländska och Nässjö-dialekt i all synnerhet. Ja, men hur låter den då? Ja, det är så här då att man säger så. Ja, du, det ska jag vilja göra en sådär. Ja, lite släpigt. Ja, kan man säga. Jag vet när jag hörde när NF Nässjö, när de var med i spelade bandy, och så hörde man någon bandykille bli intervjuad. Jag tyckte det var så hemskt. Ja, jag slog ju till bollen så där så. Och då tänkte du, pratar jag så här? Ja. Man ska vara stolt över sin dialekt. Ja, det ska man. Det vet jag också. Och det är jag ibland. Men inte alltid. Nej. Det värsta är när man hör sig på band. Ja, det finns inget som är som är värre. Du, ska vi slå oss ner lite grann? För ja, det tycker jag. Du är välkommen att sitta i min mammas soffa. Är det din mammas soffa? Ja. Hur gammal är den? Ja, den är inte så hemskt gammal, för hon flyttade nog. Ja, jag vet inte, den kan väl vara 25-30 år. Sådär, men... Den måste ju vara omstoppad, för den var mjuk. Nej. Då har hon inte slitit på den. Nej, men jag vet inte. Söt är den i alla fall. Ja, den passade här. För den passade ihop med den tavlan som hänger där. Kullen, står det. Kullen. Och jag har egentligen aldrig tyckt om den kullen när jag har hållit på att arbeta med den och den har blivit färdig. Nej, kullen, nej, det är ingenting särskilt, nej. Och nu tänkte jag så här, för jag brukar aldrig sälja några sådana här stora tavlor, för de blir ju rätt så dyra. Så, men kullen, jag tar med kullen. Den får gå om det finns någon som är intresserad. Men när den kom upp här, men så vacker den var. Då började du tycka om den igen. Då tycker jag om den. Och det var barn här. Och jag pratade med om vad de innehöll, vad det var för någonting i på kullen. Så nu tycker jag om den. Jag gör ju direkt. Du har ingen skiss? Jag har aldrig gjort någon skiss. Nej. Det vet jag inte vad det är. Det blir vad det blir. Jag går in i tavlan och känner,
Ja, där är ett rött hus. Ja, där är det. Men du, det är grymt många stygn. Hur lång tid tar det att göra så här? Jag brukar säga att ja, den tog nog ett år. Ja, det är många stygn. Det är det. Ja. Vart är du född någonstans? Jag är född här i Nässjö. Jag är så Nässjöbo. Och min mamma är född här i Nässjö. Och min morfar var född här i Nässjö. Och alla var födda här. Och du har bott här hela ditt liv? Ja, tänk att jag har ju varit telefonist. Har du? Jag har varit telefonist, men så gamla pensionärer, de fick ju pension vid 55. Och innan dess hade jag inte gjort någonting utav det här. Mm-hmm. Nej, men när jag fick pension, då var det som hela livet exploderade. Då kunde du göra vad du ville? Ja, kunde jag göra precis allting. Då började partiet? Då kom det. Alltihop. Och då sa en del människor som jag träffade på stan, är det du som gör det här? Ja, det är det. De har aldrig gjort det. De har aldrig hört talas om mig. Ja. Är du uppvuxen i en väldigt konservativ och sträng familj? Eller ja, hur hade ni det som barn? Om man säger så här, att den här boken som jag har gett ut då, så viktig är barndomens miljö att den formar hela livet. Och då kan man säga så här, att det här är min bror och jag. Mm. Och så gammal var jag när min pappa dog. Du var inte? Nej, så gammal var jag. Varför dog han så tidigt? Njurarna var slut på honom. Och då var min mamma bonde. Vi hade arrendegård. Hon skötte det här själv? Ja, med som det står här. Det står här om det året 1935, då Ullas pappa dog och for till himlen, fick mamma Agnes ta hand om allt. Det blev mycket att göra. Då kom Sven. Han var dräng, körde hästarna, plöjde och sådde. Och så var det Emmy som var jungfru. Ja, och jag har skrivit på en liten, jag vet inte vad det blir för någonting, men att fortsättningen då på det här, hur det var. Mm. Att det var inte så lätt. Nej. Alltid. Men du, det här är din brorsa, Karl-Axel. Ja. Mm. Hur gick ni ihop när ni var barn? Var ni alltid sams eller var det mycket bråk? Nej, han var 5 år äldre än mig. Nej, han tyckte bara jag var barnslig. Mm. Nej. Vad tyckte du om honom då? Jag tyckte han vågade allting. Men jag vågade inte så mycket. Nej. Fast nu vågar du? Ja, sen gick jag om honom. Du gjorde det? Ja, det gjorde jag. Sen gick jag om honom. Ja. Mm. 86 år, bokdebutant. Ja. Häftigt. Ja, den är vacker. Ja. Den är vacker. Det är en del som köper den och så säger de, vi har den på finrumsbordet. Mm. Och då tycker jag det är roligt. Ja, och så läser man den för barnbarn och sådär. Mm. Ja, det är bra. Mm. Du, tack så mycket Ulla för att vi fick träffa dig här. Ja, och tack för att vi fick titta på den här fina boken. Ja. Och alla tavlor. Ja.